För ganska exakt 3 år sedan fick jag för mig att jag ville göra en utmaning där jag ska käka 100 sushibitar på 100 minuter. Jag tog med min kompanjon Adam som är en stor grabb, tränar mycket och kan äta mycket mat. Vi var helt säkra på att vi skulle klara den här challengen, men tyvärr så gjorde vi inte det. Och jag tror efter alla mina challenges jag gjort så har jag nog aldrig mått så dåligt som när jag försökte äta 100 sushibitar för 3 år sedan. Men här står vi idag, 3 år senare, och ska försöka oss på den här utmaningen ännu en gång. Vi kommer göra utmaningen på exakt samma ställe som förra gången. Det är Pong Drottninggatan. Stort tack för att vi får vara här och göra den här utmaningen. Mina damer och herrar, kaggen, den kommer krampa, den kommer skrika. Nu kör vi igång. Förra gången var det bara 90 bitar. Sist kom jag upp till 78 bitar och det var fan en väldigt stor besvikelse. Skillnaden från 3 år sedan och idag är väl att jag är 3 år äldre och jag känner mig mer king idag helt enkelt än förra gången. Den här gången så kommer jag göra det bättre från mig. Jag var också 3 år yngre, nu är jag en gammal farbror som är vis. Min frontal lobe har developed. Förberedelserna är väl inte jättestora egentligen. Jag har inte käkat på typ 22 timmar. Jag har käkat lite grönsaker och lite frukt för att ta ut kaggen och druckit ganska mycket vatten. Och jag gick säkert en promenad också. Promenad gick jag innan. Käkat en massa frukt, grönsaker och jag har man gått med några promenixer där. Så att jag känner att kaggen är redo för lite mat. Varför jag inte klarade förra gången var nog i en kombination av att bitarna var stora, inte tillräckligt förberedd. Jag kanske var lite för ung också. Förstår jag menar? Och jag tror också att jag åt lite för långsamt. För jag har en känsla av att sushi sväller i magen. Så man vill ju ändå äta ganska fort så att det inte hinner börja svälla magen. Det är mitt tips till mig själv tror jag. Vatten var ju ett väldigt stort misstag sist. Och jag kommer definitivt inte göra om det. Den här gången så får jag verkligen härda ut när jag faktiskt behöver dricka. Det ska skrika Sahara i munnen först. Jag kommer klara 100 sushibitar då, garanterat. Jag hoppas på att jag kommer klara innan 100 minuterna är slut. Men om det är någon tid så tror jag att det är 1 timme och 10 minuter. Det finns ju en liten osäkerhet att jag inte klarar det här. Och jag tror faktiskt att det kommer vara en 70% chans att jag klarar det. Nästan alla sushibitar är inne som ni ser, men vi inväntar faktiskt de sista 25 bitarna som ska rulla in. Och medan vi väntar på att de ska rulla in så tänker jag att vi ska prata lite allvar så länge. Som många redan vet så köpte jag ett kontor för ungefär 8-9 månader sedan med en tanke av att typ renovera det och egentligen planera egentligen om hela kontoret ut efter mina önskemål. Vi hade satt upp en budget för det och det är ganska svårt att hålla sig till en budget. Eller jag menar så här, det är ganska lätt att man hamnar utanför budgeten och det blir dyrare än vad man har förväntat sig. Många av er som kollar på det här har säkert planerat in en resa kanske nu under höst eller vintern. Eller börjar köpa massa kläder nu under hösten och till vintern, jackor och så vidare. Eller kanske fixa lite i hemmet och så vidare. Och det kan ju lätt sticka iväg att det blir dyrare än vad vi har väntat där också. Och då är det väldigt, väldigt vanligt att man betalar på delbetalning. Man väljer det alternativet, köp nu, betala sen. Och när man gör de här delbetalningarna så är det väldigt lätt hänt att det läggs på dyra avgifter och höga räntor. Ibland går det upp mot 20%, vilket är otroligt mycket pengar. Och det här kan vara att man tänker inte på det. Man ser det kanske inte, man bara tycker vidare. Och sen så sitter man där på en väldigt, väldigt hög ränta man ska betala av. Och det är inte kul. Om du som sitter och tittar på det här har en kreditkortsskuld eller en delbetalning så har jag ett väldigt, väldigt bra tips till dig som eventuellt skulle kunna få dina villkor, räntor att bli bättre och sjunka. Mitt tips är då Anyfin som den här videon är i samarbete med. Lyssna vidare. Med Anyfin kan du ansöka om att sänka ränta på dina räntebärande lån, krediter och ta bort eventuella fakturaavgifter. Och på så sätt skulle du kunna få mer pengar över som du sen kan lägga pengar på annat eller betala av din skuld snabbare. Och dessutom får du alla betalningar på en och samma faktura så att du slipper hålla koll på massa olika och det är lätt att det blir påminnelseavgifter och så vidare. Så allt är samlat på ett och samma ställe, vilket är väldigt skönt. Det ni då ska göra är att ladda ner Anyfins app, vilket ni gör genom att skanna QR-koden som ni ser på skärmen just nu. Eller så finns en länk i beskrivningen. Ni kan också söka på Anyfin
på App Store eller Google Play, beroende på vad man har för operatör. När du kommer in på appen så är nästa steg att välja din kreditgivare. Här kan du även välja flera olika kreditgivare om du har det. Och sen skriver du in din e-post. Och glöm inte heller att använda kampankoden Sampa här då. Sen är det bara att invänta ett besked. Om Anyfin kan sänka din ränta och ge dig bättre villkor så kommer du att få ett erbjudande av dem. Och bara för att du har skickat in en ansökan så betyder det inte att du kommer behöva säga ja till erbjudandet. Utan du kan gå igenom det i lugn och ro och jämföra med vad du har idag. Och antingen välja om du vill säga ja till erbjudandet eller inte. Om du nu tycker att det här erbjudandet är bra och du väljer att tacka ja, då kommer du Anyfin att betala av hela din skuld som du har hos din förra kreditgivare och ta över den. Så istället i framtiden så betalar du istället bara till Anyfin. Fast med lägre ränta och bättre villkor. Hörrni, det tar 2 minuter att ansöka i Anyfins app. Så ladda ner den, kolla om de kan hjälpa dig. Som sagt, det finns en länk till appen genom att skanna QR-koden på skärmen just nu eller länk i beskrivningen. Tack för mig, tack till Anyfin. Nu tror jag faktiskt att sushibitarna är på ingång. Nu kör vi. Okej, gott folk. 3 år senare så sitter vi egentligen på exakt samma plats som vi satt på. Alltså, exakt. Mm. Nu är gamla gubbar alltså. Ja, men lugn nu. Så här, jag och Adam var på Pong Drottninggatan och egentligen gjorde exakt samma utmaning för ganska exakt 3 år sedan. Jag tror det är det verkligen på datumet om man ska vara ärlig. För det var typ någon dag innan, eller typ en vecka innan Halloween och sådär. Jag kom till 90 bitar då, tror jag, eller 91, 92. Du kom till typ 77, 78. Och det var, det där har liksom följt med mig sedan den dagen. Att jag klarar inte 100 bitar. Det har varit mycket snack fram och tillbaka. Ska vi göra en revansch? Nej, vi skiter i det. Det var ju väldigt svårt. Men nu sitter vi här ändå. Och idag ska vi klara 100 sushibitar var på 100 minuter. Du tror vi har det här? Ja, vi måste ju börja snacka strategies dock. Hur ska jag börja med det här? Exakt. Så det som var på bordet här framför oss just nu är... Jag tror vi kom fram till att det var 175 bitar. Någonting där plus minus. Vi behöver några bitar till, men det kommer komma om en liten stund. Jag tror allt det här är 10. Allt det här är 10. Exakt. Och det är väldigt mycket... Alltså så här, det är roliga bitar. Det är nya bitar. Saker som inte jag har testat. Det är roligt. Det är liksom lite TikTok-trendigt, eller TikTok-trendigt, sushi-trend på TikTok. Jo. Väldigt mycket just nu, att folk ska äta många bitar och allt vad det är. Jag har inte sett någon lyckas med 100 bitar, förutom typ matkoma. Det var väl Anton. Anton var den enda jag har sett. Alltså, jag satt och gjorde min research innan, och det är typ bara Anton i Sverige som alltså, har filmat det och lagt ut på att han har tagit 100 bitar. Vi ska väl bli nummer 2 och 3. Exakt. Nu har vi snackat väldigt mycket här. Ni får jättegärna bara lägga en tumme upp på den här videon. Och prenumerera jättegärna om ni inte redan gjort det. Vi kommer må så fruktansvärt dåligt om en liten stund. Det kommer ni få se. Och skriv gärna en kommentar innan vi sätter igång här nu. Om ni tror att vi kommer klara det eller inte. Jag känner mig i bra form. Hur känner du dig? Alltså jag känner mig redo. Vet du vad? Nu kör vi. Jag drar igång timern. 3, 2, 1. Bam! Vi är igång. Då har vi då en app som vi egentligen bara kan trycka på här när vi tagit en bit. Oh. Nu är vi igång. Nu är vi igång. Ja, men på riktigt. Ja, men jag tar en bit var då. Då börjar jag med den här. Första biten. Jag kör den här. Ja. Ja. Det är mina, jag börjar med favoriten här. Jag är så dålig på att äta en pinne här. Jag fick väldigt mycket hat från förra gången att jag åt min gaffel. Mm. Det kommer bli gaffel också. Nu tycker jag här på appen, 1, 2. Vissa kör ju dubbel samtidigt. Eller till och med trippel kanske. Kan man höra det? Ja, hon kommer glida. Dåligt teknik. Jag får köra runda alltså. Alltså, Adam ringde mig. Var det igår kväll? Mm. Alltså, du är nervös inför det här. Eller? Jo. Alltså, jag känner bara helt... Förra gången, det var bara jobbigt att inte klara. Det har gått runt med mig de här åren. Jag är 10 bitar nere där. Oj, någonting. Så det gick ganska fort. Det blir nog gaffen nu alltså. Jag känner det. Mer stabilt. Jag tror inte folk fattar hur svårt det är. Nej men alltså så här, grejen är att folk snackar bara jag kan äta mat och bla bla bla. Mm. Men folk förstår nog inte. Vet, riset sväller i magen. Det är det. Och man känner sig packad. Ja. Av alla carbs liksom. Du blir, man känner sig nästan lite full. Ja. Väldigt gott. Väldigt gott. Väldigt, väldigt gott. Men jag tror det var bra taktik att inte snusa innan. Alltså man tappar aptiten. Ja. Är det då? Ja. Alltså just nu mår vi asbra. Det är skitgott. Men jag är rädd. Jag vet ju hur mådde senast. Alltså. Men det var inte kul alltså. Jag tänkte mycket på det här. Vill man käka fort? Är det en taktik? Nej, man vill hålla en bra takt. Då. Alltså man vill inte gå för långsamt. Förra gången var vi för snabba. Var vi det verkligen? Jo. Okej. Nu är jag på 20. 20 bitar. Mm. Så 20%. Fan, nice. Det är crazy. Det är bra. Så jag kan hoppa på den här nu. Okej, intressant.
Mango. Mm. Ja. Ja. Det här var riktigt bra. Det är fyra här va? Mm. Mm. Den här är bra. Mm, den här var också jättegod. Det här har jag aldrig ätit förut. Mm. Vad är pumpan som vann i oss förra gången? Du vet, vi har ju pumpor idag också här. Lite mindre, men ändå stora också. En väldigt stor avokadopumpa. Vi tror också att alltså vatten, ja, det, när man börjar dricka det, då ska det vara liksom panik. Alltså, för vätska, ja, vätska mättar. Ja, det har jag gjort bort på mig sist. Jag drack vatten i början. Ja! Det är dumt. Du, jag sa till dig, drick inte vatten. Du bara, åh, jag är törstig. Jag bara, okej, skyll dig själv. Nu har vi mycket bättre tack om vi har med sist. Ja, ja. Har du börjat få någon mättnadskänsla? Nej, inte. Nej, inte heller. Läskigt. Alltså, vad var det förra gången? När var du började känna liksom, shit, nu? Nu är jäklar jobbigt. Det var tidigt. Jag började känna vid typ 30. Vid 30? Ja. Jag började känna mig ganska mätt, men jag tryckte okay. Igenom. Ja, jag är på 34 nu. Jag ligger på typ 30. Käkar du sushi ofta? Ja, då och då. Mm. Det var inte så jävla bra halk upp i Skellefteå, alltså. Men... Just det, du bor ju där. Ja. Det är väl det som ändras på de här tre åren. Mm. Du då? Ibland. Inte jätteofta faktiskt. Det är, man ska vara det. Vi måste ju vara bättre än sushin alltså. Alltså den här, kommer det här vinna över oss idag? Nej! Nej! Jag vinner inte över. Alltså nu känner jag så här. Ja, jag är typ okej mätt liksom. Jag ska vara det. Jag är okej mätt. Jag är inte jättemätt, men jag är okej mätt. Hade liksom kunnat vara nöjd här. Får man göra lite mer space, alltså, förstår du? Ja, jag tror det. Alltså nu får jag helt plötsligt, men ta här. Nu kan jag helt plötsligt få plats med fem bitar till. Alltså de här vill jag jättegärna äta, men det är mycket volym i dem. Förstår du vad jag menar? Volym! Jag hade jättegärna velat dricka något kallt. Mm. Förstår mig rätt. Men det är ingen panik. Nej. Nu börjar jag få... Vadå? En lite mättnadskänsla. 52 bitar. Mindre än hälften kvar. Okej. Okay. Alltså, vi har sagt att typ hälften här nu. Fast när det ser ut så det bara, men jag tror inte det är det. Jo, det är det. Alltså det är massa prylar på de här. Det är det. Alltså kolla här, en massa prylar. Kolla på de här. Vad har du gjort? Vad har du gjort för ont då? Din lilla rackare. Har du gjort någonting? Ja, men du har varit stygg va? Mm. Vad är den fisken där? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, de här, det är 10. Du är på 62. King shit. Ah, hur många får vi in i käften samtidigt då? Nej, men 2 i alla fall. En dubbelnugge. Det är klart. En dubbelnugge. Mm. Ja, väldigt goda. Återigen, stort tack till Pong Drottninggatan för att vi faktiskt får vara här och göra den här grejen. Det är en otrolig service verkligen. Så stort tack. Alltså jag har käkat här i... Jag har ju hängt här i över 10 år tror jag. Till och från alltså. Ja, nej, helt ärligt. Riktigt bra. Jättenice bufféer och... Alltså om man vill beställa rätter också. Sushi och allt möjligt. Riktigt nice. Jag stack hit väldigt ofta när jag gick i gymnasiet på rasterna ibland. Och käka sådär. Om man skrapar bort lite majonnäs, det får man väl göra. Vi är inte här för att käka majo, vi är här för att käka sushi. Alltså grejen är så här. När man chockerar kroppen med så mycket kalorier och carbs, då blir det ju att man känner sig berusad. Man känner sig typ full. Oh. Det hände förra året. Det var jävligt läskigt alltså. Nej, jag kan. Alltså jag och Pinna, vi är inte vänner. Alltså det här, fan. Fuck det! Vad var det för någonting? Bläckfisk eller vad var det? Ja. Skalopp? Oj. Vänta. Vänta. Nej, hopp! Ja! Bra, Adam! Snyggt! Tack så mycket. Mer sånt. Vad är det? Men du börjar fnissa. Är du redan full? Nej, inte. Regler och villkor som vanligt. Inte spy. Ja, det är det. Ja. Inte spy. Oh, vet du, stark den här. Det var en stark sås på den här. Jag är på 62 bitar med den här nu. Det är sig det alltså. Nu ska jag vara helt honest with you. Det börjar ta emot. Jag precis gör det.
Nej, jag kommer äta. Jag är snart uppe på 60, men... jag känner mig inte så kämpigt. Är det så? Ja. Jag tycker det börjar bli faktiskt jobbigt nu. Nu kommer han med mer, eller? Va? Det ser ut som han kommer med mer snart. Hej! Helvete! Åh, nu kommer det med. Ja, men det var typ det här jag behövde nu, alltså. Helt ärligt. Det var det, va? Ja, de här gillar jag. Det här är perfekt, alltså. Hur länge har vi kört? Inte länge. Oh my god, 16 minuter. Och vad är det med en halvvägs? What? Vi var inte så här snabba sist. Ska vi chilla lite eller? Vänta, 62 bitar på en kvart? Nej, jag tror inte det är the way att chilla. Alltså hör du hur sjukt det är? Vad fan, tog jag något världsrekord precis? Eller vi? Någon, du tog det, någon får ju höra av sig och kolla med Guinness rekordbok eller någonting. Det har varit nice samlare. Men det är, okej, vi borde softa lite för vi har mycket tid kvar. Samtidigt, det är inte tiden som är problemet med det här. För när det väl har satt sig i kaggen och börjar svälla och expandera liksom. Det är som när du bakar en kaka och ser i ugnen hur det bara växer. Så blir det fast i magen, det blir det. Det är därför du måste ju hålla igång. Ja. Jag kommer ställa mig upp och bara sträcka lite på mig. Fast jag vet inte om det är sant alltså. Om nej. Nej, känner du nu? Mätt. Börjar du med? Han drar upp brallorna. Oj, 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 brallorna. Oj, oj, oj. De är på ställ alltså. Chilla, kan man få andas lite eller? Ja, bro. 62 bitar, du frågar om jag börjar bli mätt. Beta! Beta! Ja, du, kingen. Alltså, kolla på det här. Kolla på den här jävla. Look at this motherfucker. Kolla min tumme. Jämför min tumme med den här sushi-biten. Alltså... Han är ju bossen. Ja, han är sista bossen. Det där är liksom också typ en... Det här är så här armén innan bossen. Ja. Han är general. Generalen där. Kommer du ihåg förra gången att jag och Daniel, när vi busade med dig och... När jag tog nästan... Wasabi! Ja, jag var på toa. Jag kom tillbaka. Nu har dunkat i en massa wasabi under den. Ja. Nej, jag hatar wasabi. Jag tar en tugga, Alltså grejen är så här. När man känner att... Alltså, jag kan damma 10 stycken nu direkt. Men jag vet inte om det är... Är det värt? Ska man vänta typ en kvart? Eller typ 20 min kanske det med. För att jag har råd med det. Och sen dunka i. Eller är det värt att käka det här och må ganska dåligt? Ja, det är det. Jag kan inte bestämma mig vad som är värt att göra. Och för fan, nej, alltså, vi kommer måste göra dåligt snart. Vi kommer måste vara, jag lovar. Nu sitter ni där och bara, åh, hade jag varit där, det hade lätt gjort det. Ni sitter där hungriga och spelar skinnbanjo liksom. Och känner att jag kan käka mycket som helst. Men jag lovar er, det kände jag också för en kvart sedan. Men det är, så går det. Det är tufft med all typ av matgrejer. Men jag vill säga typ så här, sushi speciellt för att det sväller i magen verkligen. Bra, bra, bra. Nu gjorde du plats för 5 bitar till. Fan vad bra. Kolla folk in, jag tror att vi klarar det. Så bara, nej. Men okej, okay, hur känner du nu? Vad är du på? Hur många bitar? Nu är jag på 58 bitar. Okej. Okay. Anton löser det. Men... Ja, känns jobbigt liksom. Alltså jag är inte mätt. Nej. Men jag, alltså du vet, det blir tuggmotståndet i käften. Alltså det blir jobbigt att äta. Ja, jag tycker det är rätt jobbigt nu. Alltså så här, den mättnadskänslan jag är på nu. Ja. Hade jag gärna velat haft typ ner på 80 bitar. Oj. För då hade jag liksom lätt kunnat, eller lätt, om jag har ganska lätt kunnat bara brösta de sista 20. Jag blir ju också mörkrädd när jag ser liksom The Final Boss där borta. CEO'n. Alltså, det är draken i Minecraft. Han sitter där borta. Kraft. Ja nej, alltså du vet, du behöver ha liksom full enchantad diamond armor för att vinna över honom. Gör en challenge. Och sen käkar du upp en sån här rad snabbast. Nej men varför? Nej men nu är du dum. Varför ska vi gå emot varandra? Vad händer? Vi är ju med varandra. Kom igen nu Samuel. Ja. Tryck i dig. Jag har inte käkat någonting på 10 minuter nu. För ja, nu, är det nu har vi kört i 25 och en halv minut. Fan alltså. Alltså grejen är så här. Jag vet hur jag kommer må om jag äter det. Jag är redo att kliva in. I det måendet. Och sen är också grejen, jag vet inte, om jag väntar tid till, då kanske min mage, då kanske ännu mer för att det bara expanderar. Jag kan ha fel. Mm. Hur sitter man för att det ska liksom smälta så bra som möjligt? Jag har sett Matt Stone sitter så här ibland och bara... Och du bara vrider på magen. Vrider på magen, exakt. Så att hela magsäcken bara drar ut sig. Vi har kört i... Snart en halvtimme. Alltså det är... Det är över en timme kvar. Varför ska vi bara dunka i oss allt det här nu? För att vi kan? Nej, jag tror inte vi kan det. Varför inte?
Klart vi kan. Allt som är på bordet just nu, där vi har bitar på. Det är det vi behöver äta upp för att klara det här. Förstår vad jag menar? Så vi inväntar inte en till tallrik, vilket är jävligt skönt att veta också. Ja. Eller? Det blir nice. Ja, det är nice. Det är trevligt. Alltså, vi har kommit fram till att det här är ungefär 3,5 kilo sushi var. Så totalt 7 kilo sushi äter vi tillsammans i den här sittningen. Om vi klarar det. Det är väldigt mycket. Ja, jag tror aldrig jag har ätit sushi innan. Nej, jag tror typ inte heller. Alltså inte säga en sittning. Jag kommer förra videon så folk kollar på folk och säger hur kunde du inte klara det där? Folk fattar inte. Nej, alltså, nej. Folk... alltså folk som skriver att man är dålig för att man inte klarar typ någon sån här grej. Det, alltså vet du vad, av 100 000 pers, no joke. Jag tror kanske 10 personer kanske kan klara det. Kanske lite mer, jag vet inte. Alltså på riktigt, det är fan inte lätt. Och jag förstår, jag säger det igen, man sitter där hemma, man är svinhungrig, klockan är 02:30 på natten och man kollar på det här. Jag kan käka en hel jävla häst liksom. Nej, du kan inte käka en häst. Du kan inte käka 100 bitar sushi, jag lovar dig. Du kan inte ens käka en Happy Meal på Donken. Jo, det kanske man kan göra. Man har mått så skit över det här liksom, och när man gjort det här, om man är klar eller inte. Nej, jag ska se det här och tycka på det här. Och så kommer någon och bara, fy fan vad dåligt att du inte skulle ha 100 sushi bitar. Alltså helt ärligt, jag är fan 14 bast, jag har tagit det alltså. Jag äter på 4 bitarna som är så här små, alltså jag kan äta 700 stycken om jag kände för. Det här ska tilläggas, alltså buffébitarna är ju mindre än det här. Alltså det här är ganska liksom generösa, schyssta grejer. Du får tänka på här också, det är liksom, det är såser, det är rostad lök, det är bla bla bla, det är volym. Alltså det är ju, vissa är ju lite mer plain än de andra, men det är mycket gojs på bitarna, på de mesta här. Och jag tror fan det var ett bra tripp av mig att resta lite, för jag börjar känna lite mer space in the kagge. ATM. Alltså jag skulle vilja ha en Pepsi Max. Bubblor mättar ju, men det är samtidigt, alltså det är lite ge och ta där. Du blir mätt av det, samtidigt så får du rapa av det, vilket öppnar upp mer space för det. Så jag vet inte det... riktigt så här, kompensationsmässigt vad det är, om alltså, det är... vatten eller om det inte... Vad sa du? Ja, eller om nej, men alltså vatten får du typ inga rapar av. Det är det. Nej. Alltså vill ni rapa så dricker ni läsk. Vill du ha en sån här? Farbror vill ha lite, ja. Farbror vill ha. Jävlar vilken... Kommer en båt här då? Oh! Tackar. Tackar. Jag kommer gå ut och ta lite luft. Skojar. Nej, jag skämtar inte. Jag går ut och tar lite luft, tar en promenad på några minuter. Ja, är du kladdig eller? Nej, vad sa du? Nej, lycka till då. Ja, tack, jag kommer snart. Ja, det gör jag. Vi syns. Ät inte, utan mig. Jag kommer käka. Nej, gör inte det. Ja. Fan vad det blåser. Vet du vad? Det var bra att jag tog den här pausen. Jag känner att det börjar bildas mer plats i min mage. Vilket är bra. Jag har typ 40 bitar kvar, 38. Vilket är bra. Det här borde jag kunna klara av. Dock lite... Alltså jag är lite orolig för Adam, helt ärligt. Med tanke på hur långsamt han äter, han kan ju knappt tugga en jävla sushibit. Nu går det tydligen rykten om att jag har tagit småbitarna och han de stora bitarna. Vilket jag absolut inte tycker stämmer. Se Matt Stoney. Och så massera här magen också. Andetag är jätteviktigt också. Stora djupa andetag. Jag sa ju att... Miami Calorie-videon var ju det sista liksom calories jag gör. Står man här igen och mår bajs. Vet du vad, jag mår inte skit nu. Jag sa det precis till kameran, eller när den var avstängd. Hade jag mått så här och klivit ifrån en buffé, då hade jag känt mig, fan vad nice, jag fick mycket för pengarna. Men det är det. Hon har ju 38 bitar kvar. Det är den. Tufft, tufft. Ja. Jag sitter och käkar sushi här inne. Ja, jag är 60. Ja, tack. Tänkte fråga om han trodde jag skulle klara men det fick inget svar på. Hörde du vad han sa? Har du börjat med intervjun på Drottninggatan? Jag sitter, as we speak, inne på Pong och gör en 100 sushi-bitar challenge. Jag är på 62 bitar just nu. Ja. Tror du jag kommer klara 100? Ja, det tror jag. Ja, tror det. Du tror det? Exakt, jag måste ju vinna där. Har vi andas klart eller? Ska vi in och slakta lite? Vad säger du? Ska vi in och slakta? Det är mina favoriter! Hallå!
Hallå! Det där är mina favoriter, helt ärligt. Du kan inte ta mina favos. Har vi någon kamera igång eller? Hallå? Han tar mina sushibitar, du kan inte ta mina favoriter. Ja. Hallå? Vi säger åt han. Är du på 76 stycken? Alltså det börjar bli jobbigt att svälja, det är det enda. Har du ställt upp någonting? Nej. Alltså jag har suttit stumt här och försökt äta. Det var någon gång vi satt och snackade lite skit. Men annars har jag bara gjort mitt enda mål. Fan vad skönt att sitta ner. Hur lång tid? 57 och en halv minut in. Det var 11 va? Yes, det var 11. Äter jag allt det här, det är på 73. Du är på 76 alltså. Hur känner du magen? Kommer du palla 24 stycken till? Nu behöver jag bara sitta och fokusera på att komma in i mitt game. Ja, det var inget bra svar. Det var inte det svaret jag ville ha. All right. Nu kommer vi slakta 11 bitar här. Vad fan är det här? Vet inte hur fort vi ska göra på, men vi kommer göra det. Ja. Vet du vad jag gör nu? Vänta, nu tar jag faktiskt bort sjögräset från den här. Okej, vänta, jag bara säger, jag är på 73 bitar just nu. Du är på 77. Jag är på 78. Fuck alltså. För då hade jag haft 10 bitar kvar nu, det hade varit perfekt. Då hade det liksom, det hade blivit jävligt mätt, men det var så här. Jag är inte liksom som förra gången. Fan alltså. Och jävlar, det där kändes som det skulle åka upp. Men du vet vad jag tycker är okej? Om du tar bort de där små... De här då? Ja, det är okej. Ja, men de här trådarna kan man väl för fan ta bort. Det här, jag vill inte ha käka röda trådar. Det satt du, men det var för att du satt och knapade på dem så jävla mycket sist. Ja, men det, vad är det för något ens? Jag kommer ihåg att du var helt fast i de röda trådarna och satt och knapade på dem. Jag har alltid tänkt på det här. Ska man äta de här blommorna eller är det bara en fin grej? Nej, jag tror att det... Alltså... Ät bara blommor, jag tror absolut. Jag äter aldrig stjärten här. Nu känner jag att jag behöver vila lite. Samuel har fått gått iväg och vandra iväg. Jag känner bara att jag är jävligt långsam på att jag får inte på mig. Jag kanske ska börja dra in vapen som ett vapen. Men, ja. Jag peppar väl bara lite på honom. Hur går det? Ja, nej, jag håller fan med. Jag kommer slänga de här bollarna. Ja, jag säger det. Nej, men det är ju i sushin också, när det är såna här. Ja, och så ligger det uppe på. Nej, men du kan inte göra det. Nej. Det är fan inte unfair. Jag tycker att det är dispens för fan. Egentligen, skulle jag göra det här på min egna kanal så hade jag bara kört alltså legit vanliga laxbitar. Jag är på 80 stycken av sushibitar nu. Du har slagit ditt förra rekord. Ja. Och... Jag... Är inte nöjd med det. Nej. Alltså jag har 17 bitar kvar bara. Jag kan väl också behöva dricka snart. Ja, kan vi inte be dem om lite Pepsi Max eller? Nej, inte vatten. Ja, vi måste inte rapa. 83 bitar. Vi har... 19 minuter kvar. Nej! 100 minuter har vi. Ja, 29 minuter. Nej. En timme och 40 min har vi på oss. Så det är 30 min kvar. 29? Ja, 29 minuter kvar. Ja, det jag sa! Wow, tack så jättemycket. Tack. Alltså, nu är det första gången jag får dyka. Och jag kommer bara ta en klunk av det här, sen kommer jag fortsätta. En klunk? Aj, tjena. Du vill ta en till klunk. Tack så mycket. Du är uppe på 83, jag är uppe på 80. Kom igen nu, du har faktiskt, du får inte snacka, jag har rätt. Nej, jag vet. Jag vet. Här då. Kom, hoppa in med längre. Kan du få chilla en minut? Två kanske? Nej, det finns ingen tid för det. Åh. Jag håller med. Åh. Jo, det finns viss tid. Nej, Sam, jag tror fan att vi måste äta. Det är vad ont jag gör med magen när jag ligger här. Ja, nej, jag vet. Samuel, vi måste käka. Samuel, du måste äta nu. Kan jag bara radera lite... plats i min kagge. Vad höj din mage. Det gör ont. Jag skrattar. Sluta sig. Inget kul igen. Ät det där nu. Ät svampbomb. Jag vill inte ha svampbomb. The fuck? Fan är det med? Alltså... Undrar hur hårt det här brödet är. Oh my god. Alltså det är stenhårt.
Fast kolla. Det är liksom, kolla. Det har fastnat helt. Nej, nu har vi publik alltså. Efter det ska jag gå på en dubbel dejt med kärringen. Nej! Fan vad du ljuger. Ja. Nej, fan vad du ljuger. Jag lovar att släppa mitt liv. Nej. Nej. Va? Vad ska du äta efter det eller vadå? Va? Jag tänkte dricka bik, men bik, dricker jag en bik, då är jag, alltså du exploderar. Fast dubbel dejt. Alltså efter det här, ja. Ska jag hitta en skön soppa, snusa i kallingar. Ja. Och du ska behöva sitta så här på en restaurang. Ja, jag kommer vara med frugan om dubbel dejt. Åh oh, fy fan, jag är inte avundsjuk alltså. No. Där, nu har du tre bitar till. Lätt. Alltså lätt. Kommer avokadon vinna oss? Alltså finalbossen. Dragon Slayer. Det är en zombie från Minecraft, förlåt dem. Du kan göra ljud. Nej, zombie-ljudet. Nej, men det, ja, men jag är ju det villager. Fy fan. Den här, alltså okej. Okay. Nej. En del vi får göra mitten av allt det här nu. Ja. Det här räknas som två bitar. Alltså den här är stor. Jämfört Dragon Slayer och den där. Lägg den bredvid. Alltså den är ju... Alltså, den är ju, alltså Dragon Slayer är ju... Den är den är typ tre gånger så stor som den där. Vadå, är det fem bitar då eller? Ja, om du äter Dragon Slayer då är det fem bitar. Det är legit det. Alltså kolla. Ja, alltså det är typ... Ja, det är typ fem bitar. Jag tror fan att jag ska försöka ta mig an Dragon Slayer. För då kommer jag gå om dig. Och du käkar den. Alltså han kan inte vara kvar på tallriken. Han måste slaktas. Bra. Alltså hej, dadan. Kom igen nu. Jag kommer att äta upp dem. Okej. 1, 2, 3, 6. Är du med på det eller? Alltså jag... Nu pausar jag. Tidsamma. Jag har slagit mitt rekord. 11 minuter. Vad sa du precis? Ger du upp? Nej, jag har inte sagt att ge upp. Jag är nöjd, sa jag. Ja, då ger du ju upp. Nej. Jag hörde bara, jag har slagit mitt rekord och så bara la du ner. Och så bara, jag är nöjd så här. Alltså nej. Ja, bror, jag mår hemskt. Din mes, kom igen nu. Det där, alltså du är fan större än mig. Där fick du minst två bitar till, det vet du hur. Det känns ju lättare nu. Nu kan du damma helt aldrig. Vakta. Och jävla med värsta publiken. Värsta publiken. Det är så två brudar där. Kolla rätt in. Och skrattar. Demon Slayer defeated. Nej. Är Dragon Slayer defeated? Nej. Ja. Ja. Kan du komma upp någonting på skärmen? Dragon Slayer defeated. Ska vi gå på Talk 2 efter det och lyssna på Kristoffers nya låt eller? Vad sa du? Vad sa du? Ska vi gå på Talk 2 och lyssna på Kristoffers nya låt? Eller sa du det? Eller vad? Va? Har du inte svalt Dragon Slayer? Nej! Fy fan! Fy fan! Hallå! Så där kan du inte hålla på. Ja, seger mot Dragon Slayer. Det är någonting som jag har bekämpat och försökt besegra i hundratals år. Det här är en bra dag, måste jag säga. Vet du vad? Grabbar, jag älskar er. Och ni får bli sura på mig. Men när den här kommer upp, jag har inte snusat på, alltså men 8-9 timmar. Men du börjar snusa nu, vi är inte klara än. Nej. Jag hakar upp nu. Demon Slayer var defeated. The last boss, tog jag. Jag svär till en annan galax nu.
Jag känner det. 91 bitar. 91? Mm. Orangea bollar. Jävlar. Jag äter. Kom igen, Samuel. Kom igen. På riktigt, hur många bitar är kvar? 6 bitar kvar. Jag är på 94. Min mage säger nej. Den säger ifrån nu. Men du kan fortfarande klara det, helt ärligt. Alltså, börja skoja. Alltså, jag får rysningar i kroppen. Jag förstår det, bror. Men du har 94. 6 till. Hur många minuter är kvar? Det är 6,5 minuter kvar. Alltså, jag mår kuk. Du måste äta en per minut. Ja, jag förstår det. Men alltså, hellre att du tycker i dig alla de där nu. Kom igen. Upp med den. Kom igen. PB. Mm. Så här. Åh, alltså vet du, jag kommer nog skippa de här mackorna. Det är så. Åh. Ska vi köra friterad nugget då? Nej, kör avokado nugget. Alltså 4 till. 4 till. Kom igen, kom igen. Så jag på. Så jag på, ja. Alltså, vi använder ingen av såsen ändå. Jag är ganska imponerad. Mm. Kom igen. Hur känner du? Tugga ner dem väl nu. Kom igen. Men jag menar typ... Alltså, hur länge gjorde Anton och Adam det på? Hur lång tid? Jag vet faktiskt inte. Okej, okay, jag har... Jag är på 98 nu. Många minuter? 1:50 kvar. En minut och 50 kvar. Kom igen. Här. Ge mig någonting bara. Du har två sådana. Kom igen. Sista. Sen får du gå in på toa och spy om du vill det. Alltså, jag har en bit kvar. Låt mig mata dig. Nej. Vänta. Jag håller min mage själv så fucking spräckas. Alltså. Jag skämtar inte. Det här har jag aldrig känt det här som. Jag mår riktigt där dåligt. Samuel, det är jättelite kvar. Nu är det mindre än minst kvar. Här. Jag kommer aldrig äta sushi efter det här. Alltså. Kom igen, Samuel. Kom igen. På riktigt, det är sista. Yes. Kom igen. Sista biten då. Ja. Kom igen. Halva, in i hela. Nej, vad ska du med halva till? In i hela. Hela ska ni. Nej. Jo, det är mindre. Ja. Kom igen. Kom igen. Ja. Svälj ner med Pepsi. Det går inte, va? Jo. Det är det. Oj! Det är bra. Tänk dig själv. Stolt av dig. Åh, fy fan. Nej. Min mage kommer sönder. Jag måste typ dra till läkaren, alltså. Jag skämtar inte. Alltså, ring en ambulans. No cap, alltså. Min mage kommer spricka, alltså. Mår du så dåligt? Ja. Nej, alltså, jag är lite orolig över min mage. Jag snackade med en läkare en gång. Han sa att magsäcken kan lite spricka. Och det som är läskigt det här med det riset som expanderar i magen. Det är så här, hur fan kommer jag må om 20 min? Det är det blir. Nej, fan, jag mår helt död. Jag typ skakar med händerna. Mitt hjärta liksom dunkar på något äckligt sätt. Åh, fy fan. Åh, du vet, så fort magen hänger lite över liksom. Förstår du vad jag menar? Åh, fy fan. Vänta, jag måste lyssna på. Vad säger Walter där? Han sa att han vill komma ut, så. Jag kommer aldrig göra om det där. Kolla. Jag kommer bara säga så här. Jag är besviken med att jag inte tog 100. Jag är glad. Väldigt glad. Jag är väldigt glad över att du tog 100. Bättre att du tog 100 än att jag tog det. Vet du vad? Du ska ha en stor eloge för att du käkade Dragon Slayer. Helt ärligt. Och du och jag ska ha en eloge för att jag käkade 100 sushi-bitar. Så vi båda har ändå gjort något bra idag. För förra gången så försökte du käka Last Boss. Ja, det gick inte. Det gick inte.
och du och Daniel hade lagt wasabi på den. Åh fy fan. Alltså vet du vad? Om någon tror att jag överdriver här nu, eller vi, hur dåligt vi mår. Jag är nästan redo att betala för folks sushi. Oh. För att de själva ska försöka testa det här. Så de själva inser, okej, fucking hell, det här var svårt, jävla dåligt man mår. Alltså, nu... För det är det värsta med att folk förstår inte alltid liksom hur jobbigt och svårt saker och ting är. De tror att man överdriver, men det här är... Det är ingen överdrift. Jag kan se att många människor kan klara 50 bitar. Ja, 100%. Men när du börjar komma upp efter typ 70. Tjena. Nu kommer vår ambulans här som jag ringde till för 5 minuter sedan. De åker fel här. Ja. Fan. Hörrni, stort tack till er som har kollat. Om ni har kollat hela vägen hit, om ni trodde på oss eller inte trodde på oss. Skitsamma. Det jag tänkte säga är tack som fan till er som har kollat. Glöm inte att tumma upp där. Subscribe jättegärna. Kolla in Adams YouTube också. Det kommer lite king shit grejer där. Det finns ju redan videos där. Så jag länkar i beskrivningen. Jävligt kul att ha med er på det här. Tack bro. Jag uppskattar verkligen det. Det är kul, lika kul varje gång. Jag ska... Åh fy fan alltså. Ska jag bära in dig resten? Nej, det kommer... Nej, min mage kommer vara... Kan inte jag bära dig på något sätt ner? Vet du vad? Nu stänger vi butiken här. Tack som fan.